스웨덴 커플이 스톡홀 막아놓은데 รังกะจักกะเมลยะกิกิรังกะจักกะเนรังกะจักกะเนียงเลยเอ็งเอ็งเวเซียเอ็งเวเซียโอ้ยโอ้ยโอ้ยกะลัดละตุกิ Stockholm gamla stan att man har. Ding loka. Dali de todo no so. Okay. Dar tum le me som pang ka. Moi le tok. Viking still ni. See this still tak tak. Rim tui dau dau potam. Tui tia. Amui lampang ni lawin. Eh tui lampang. Are you tolong? Om tolong. Ja, men jag känner också att det är på Djursson. Ja, av varsågod.
Det är viktigt.